med mängder av hits. 2005 så vann hon Eurovision Song Contest och det är ju typ den värsta skrällen som man kan ställa till med. Välkommen hit, Helena. Tack så hemskt mycket. Hur har din sommar varit? Den har varit väldigt fin skulle jag säga. Jag har arbetat och jag har simmat lite i Egeiska havet också när jag har fått tid över. Så att, glad har jag varit också. Det är ju huvudsaken att man alltid är glad i livet. Och jag mår bra och jag är jätte nyfiken hur min nya platta kommer att se ut och hur den kommer att låta. Hur har sommarvädret varit i Grekland? Lagom varmt skulle jag nästan säga. Det är väl runt 35 grader. Sista veckan var ju jättevarmt, typ 39. Så när jag kom in till Sverige så var det så här, åh gud vad skönt det var med lite regn faktiskt. Du är född och uppvuxen i Sverige. Ja, flyttade till Grekland. Vad fick dig att göra det? Ja, det var väl mestadels till att först och främst så fick jag ett nytt skivkontrakt i Grekland. Och att jag kände att jag var tvungen att ha en bas någonstans. För att i början var det lite när min karriär startade då med Antik så var det liksom att man var i princip kanske 8 månader i Grekland och resterande liksom att man åkte runt och så var man liksom hemma i Sverige ungefär kanske 2 veckor. Och det höll på ungefär i, vad var det nu, kanske 3 år, 4 år nästan. Och då kände jag liksom att nej, det går inte liksom att bo på att man säger att man bor på ett ställe och man är liksom någon annanstans. För jag befann mig mestadels i Grekland. Och då tänkte jag liksom att det är lika bra att jag flyttar ner till Grekland. Jag köper mig ett hus i Grekland. Och så kan jag, för precis samma sak som jag gjorde då kan jag göra igen. Liksom att jag kommer upp och jobbar i Sverige nu. Och nu är det ju mycket lättare att jobba på avstånd också. Med internet och alltihop. Var i Grekland bor du? Aten bor jag. Södra Aten nere i Glyfada. Hur bor du där? Jo, jag bor med min fästman blir det. I en jättefin lägenhet. Är han grekisk? Ja, det är han. Vi träffades för typ 1 år sedan. Så 3 månader. Ja, 1 år sedan blir det nu. Och då har du förstås upplevt lite kulturskillnad från det svenska sättet. Vad är de största kulturskillnaderna? Jag skulle nästan inte säga att det är sån stor kulturskillnad med min make då, om man säger sådär. För att han har ju studerat väldigt mycket i Tyskland också. Så att det känns väldigt mycket som att jag nästan har en svensk pojkvän, om man säger så, i själva mentaliteten. Men det jag alltid kommer att säga, alltså med själva kulturen eller hur hela kroppsspråket är ju verkligen att svenska folket är ju lite lugnare och lite tillbakadragna och alltid lojala är väl inte det rätta, men rätta diplomater om man säger på det sättet. Medan greker är väldigt högljudda och de ska kramas och de ska ta och det ska kramas hårt. Och jag gillar både och. Vad passar bäst in på dig? Både och. Ibland vill jag liksom ha liksom det här lugna och så vidare. Och ibland så gillar jag verkligen att ta för mig i livet. Så att det är det som är bra när man får lov att blanda 2 kulturer. Det var det jag alltid har sagt i hela mitt liv. Det är att jag känner mig väldigt rik på det sättet. Och det är liksom att jag alltid får lov att ta det bästa av varje kultur. Är det någon skillnad på den svenska och grekiska publiken? Jag tror att alla människor har behov av att slappna av och sjunga med och dansa. Så att på det sättet så känner inte jag att det finns en stor skillnad. Sen beror det ju alltid på vad man menar med publik. För att festivaler ser ju alltid ut nästan på ett likadant sätt vart man än åker. Men sen om man kommer in i det här riktiga grekiska nattlivet där liksom det håller på alltid från klockan 12 till klockan 5-6 på morgonen. Där är ju en helt annan mentalitet där folk sitter vid bordet nästan som en börsenshow och så ska folk liksom slänga blommor och dansa på bord, så det blir liksom, det kan vara lite helt annorlunda. Men när det gäller inom popvärlden där det är liksom festivaler och så vidare så är det ju i princip samma sak. Hur är medierna i Grekland respektive Sverige? Popstjärnor har ju medier omkring sig. Är det stor skillnad? Jag tror nästan man skulle säga att den grekiska medien är lite mer vågad. Vi har väldigt mycket paparazzi och lite mer extremt om man säger sådär. Och nu är du aktuell för Pridefestivalen. Du ska sjunga där. Ja, ikväll. Ser väldigt mycket fram emot det. Varför ställer du upp där? Varför? Först och främst så blev jag inbjuden och jag kan inte tänka mig att säga nej.
Det är en väldigt rolig festival där folk liksom får lov att umgås och festa och få väldigt nyttig information också. Och jag tycker att det är en vanlig festival. Vad känner du för HBT-frågor? Vad sa du? Vad känner du för HBT-frågor? Vad jag känner för dem? Alltså du blir inte inbjuden där av en slump, vet du. Du måste ha någon relation till gaypubliken. Att jag har en relation till gaypubliken. Jag har väldigt mycket gayfans skulle jag börja med att säga. Jag har väldigt mycket gaykompisar. Jag vet inte hur jag ska säga det på svenska nu. Filelefter, jag har bott i Grekland alldeles för länge. Ni förstår ungefär. Ja, men alltså det jag vill säga det är att jag tycker att allt som den här jorden har ska man alltid liksom omfamna, om man säger på det sättet. Och jag tycker att gays får lov att uttrycka sig. Jag tycker det ska vara liksom fritt. Hur är situationen i Grekland? Finns det för HBT-frågorna? Ja, grejen är, nu är det fortfarande inte tillåtet för homosexuella att gifta sig. Vilket jag kan tycka kan vara lite tråkigt, för att det finns ju liksom sambosar som har levt ihop i över 40 år och sen är det väl kommer till kritan att någon går bort i livet. Eller, det finns liksom inga rättigheter, om man säger på det sättet. Så det kan jag tycka kan vara väldigt, väldigt tråkigt. Men sen å andra sidan, du vet, det finns ju jättemycket gay människor i Grekland också. Vi har till och med gay village, om man säger sådär. Det finns liksom minst 20 klubbar man kan gå på. Jag kan nämna liksom 10 utav dem på en gång liksom, och det... Och jag, ja, förlåt. Nej, absolut inte. En annan sak. Du bor då i ett av världens största eller värsta krisländer. Den grekiska krisen har vi pratat om. Jag tror det är en jättekris i hela Europa egentligen. I åratal. Och då undrar jag efter den erfarenheten. Älskar du inte det svenska Skatteverket? Om jag älskar svenska Skatteverket? Det jag kan säga, det är liksom att vara uppvuxen i Sverige och veta liksom hur ett system ska funka har varit väldigt, väldigt hälsosamt för min del. Jag hoppas att det kan bli hälsosamt för många andra människor att veta, eventuellt i Grekland, hur strikt egentligen det ska vara. Vi har ju väldigt många politiker som har blivit ställda till att nästan åka in till fängelset. Och det har ju inte bara att göra med politiker, det har ju egentligen att göra med alla människor som driver med staten, om man säger sådär. För i slutändan så är det ju alla våras pengar som bor i det landet, om man säger sådär. Tack Helena Paparizou för att du kom hit. Tack ska du ha. Berätta om ditt liv. Tusen tack.